jag kommer nog säkert tillbaka till fler praktiska saker. Men vi stannar där nu. Och istället så har jag glädjen att få be Björn Jordell komma upp på scenen. Björn Jordell, som är våran, vi är väldigt glada och stolta, vår öppningskeynote för årets Digikult. Och Björn Jordell, för er som inte känner till, är ju våran riksarkivarie och tillika chef för Riksarkivet. Och har ju under en lång tid arbetat med frågor kopplat till hantering, försörjning och förvaltning av information. Så välkommen Björn. Tack så mycket. Kära vänner, kollegor, mina damer och herrar. För de som inte känner mig heter jag alltså Björn Jordell och jag är svensk riksarkivarie. Och jag, det är lite högtidligt tycker jag att stå så här, för att det är nämligen så att om 3 veckor är jag inte längre svensk riksarkivarie. Så detta är liksom, kan man säga, mitt sista publika framträdande. Och det känns lite speciellt, det gör det. Om 3 veckor är jag pensionär. Och då ska ni spontant reagera, hur kan en sån ung, vital människa bli pensionär? Och jag är övertygad om att det var det ni tänkte. Men så är det i alla fall. Det innebär kanske inte att vi kanske kommer träffas i några andra sammanhang, i några andra roller och sånt där. Men jag blir i alla fall pensionär. Så jag vill tacka så hemskt mycket för att få möjlighet att avsluta min karriär så här offentligt inför den här illustra samlingen, ni som sitter här. Kulturarvet bevaras för att användas, har jag kallat den här ganska korta presentationen. Och jag vill göra ett antal reflektioner runt det begreppet, användande begreppet och konceptet öppna data. Sen kulturen blev ett eget politikområde, som det blev så sent som 1974, så har ett antal mål. Riksdagen antagit ett antal mål för kulturpolitiken. Om vi tittar tillbaka så har de har förändrats delvis och de har skrivits om delvis. Men de är förvånansvärt stabila. Det har hänt väldigt lite när det handlar om de nationella kulturpolitiska målen. De som av riksdagen fastställda frågor som rör oss alla. Och jag brukar säga det att ett av de här målen gör ju kulturarvet. Kulturarvets betydelse inom kulturpolitiken. Och jag har liksom så här lite slentrianmässigt alltid sagt att de här målen lyfter fram användandet av kulturpolitiken. Och då så slog mig, om jag nu ska säga det inför er, så borde jag kolla vad står egentligen i de här kulturpolitiska målen om användandet av kulturarvet. Och hur gör jag för det här? Där. Så, där. Vid 3 tillfällen så har målen förändrats. Vid 3 tillfällen har kulturpolitiken utretts och resulterat i vissa marginella förändringar av de här målen. Och det är rätt intressant att se, för det här var nytt för mig också. Jag insåg att här måste jag gå till källorna och verkligen kolla, för jag har bara sagt att ja, det handlar om att användning, det är det viktiga. Kulturarvet ska brukas. I det första riksdagsbeslutet om kulturpolitiken från 1974 så står det att äldre tiders kultur ska tas tillvara och levandegörs. Den revision som skedde 1996 talar om att bevara och bruka. Och nu senast 2009 i samband med kulturutredningen och den kulturproposition som lades till riksdagen så lyder målet att främja ett levande kulturarv som bevaras, används och utvecklas. Och den här linjen ifrån levandegöra till att bruka till att utveckla var för mig liksom en ny iakttagelse. För det finns ju uppenbarligen en linje här som vi också känner igen i vår verksamhet och hur vi själva väljer att tolka vårt samhällsuppdrag. Kulturarvspolitiken som politikområde är ju inte äldre än att åtminstone en del av oss har varit med och diskuterat de här olika verben levandegöra, bruka och utveckla
i reella termer, i termer som handlar om verksamhetsutveckling och så vidare. Och även om mål och målformuleringar naturligtvis inte är tillkomna i ett samhälleligt vakuum, utan med nödvändighet kommer de också spela en, ska vi kalla det för en inominstitutionell eller inomprofessionell utveckling, så tror jag att mål, tydliga politiska mål av den här lite högtidliga slaget, har betydelse för vad som händer. De hjälper till att förändra våra mentala bilder av hur ser vårt samhälleliga uppdrag ut och hur ska vi genomföra det. Och då blir det intressant att se den här utvecklingen ifrån levandegöra till användandet, bruket, till utvecklandet av kulturarvet. 2009 års mål, som handlar om att utveckla kulturarvet, tror jag ska tolkas som ett direkt svar på digitaliseringens möjligheter. Det är en uppmaning till oss alla att ta den moderna tekniken till hjälp och för att främja just användande och utveckling. Om man tittar på inom offentlig sektor, detta med digitalisering och digitaliseringens genomslag, så är det tydligaste, efter det tydligaste genomslaget, så har digitaliseringen fått inom det område som vi brukar kalla för e-förvaltning eller e-tjänstutveckling. Det är där som genomslaget har varit som störst och det som förändrar den offentliga sektorn som mest. Och man kan säga rätt mycket om den här utvecklingen och drivkrafterna bakom. För det skiljer sig en hel del hur man har applicerat frågor om e-förvaltningens möjligheter i olika myndigheter och i olika samhällssektorer. Allt ifrån att det har varit koncentration på de egna inre processerna, effektiviteten, till att hitta nya ytor för att kommunicera med medborgarna, nya kontaktytor mellan myndigheter, institutioner, det offentliga och medborgaren. Men det viktiga, åtminstone för dagen, det viktiga är den frågan, det är alltså följande. Om man som jag faktiskt under ett antal år har följt den här e-förvaltningsutvecklingen och varit en del av den, så är det alldeles uppenbart att det har skett en tydlig förskjutning av fokus under de senaste, låt oss säga, 10, kanske 15 åren, 10 åren. Och det är en glidning ifrån de tekniska aspekterna på e-förvaltning och tekniken som den stora möjliggöraren och glädjen över de möjligheter som tekniken öppnar, och därmed också en förtjusning över tekniken, själva tekniken. Och det har skett en förskjutning mot informationen. Informationen i våra informationsresurser, informationen i sig, har blivit, är och är idag i allt större utsträckning fokus när vi talar om e-förvaltning, när vi talar om digitalisering. Det verkligt värdefulla i våra informationssystem är inte investeringar i teknik, utan det är investeringar i information, i skapandet av information. Och därmed också att skydda denna investering handlar om våra möjligheter att upprätthålla informationen över tid och inte minst skapa möjligheter för att återanvända den, återutnyttja den. Det är informationen som är the big asset, inte tekniken, för den kommer att dö och den kommer att försvinna. Och det där är en tydlig förskjutning av fokus när vi talar om e-förvaltning och digitalisering och så vidare. Och jag tror att det är i ljuset av den här att nya attityden, nya förhållningssättet, som vi också ska se uppkomsten av nya informationskoncept som öppna data och begrepp som länkad öppen data och semantisk webb och så vidare. För det är verkligen hett just nu. Ni som jag åker säkerligen på någon konferens då och då liknande denna. Och man kommer att förr eller senare hamna i frågan om öppna data, länkad öppen data, semantisk webb och så vidare. Det är det som diskuteras. Och då är det ju informationen som är i centrum. Inte våra tekniska möjligheter
att hantera denna information, utan själva informationen som är det centrala. Jag vet inte hur det är med er, men för mig så tog det faktiskt lite tid från det att jag första gången hörde begreppet öppen data till dess att jag förstod åtminstone delar av konceptet och den potentiella räckvidd som konceptet rymmer i sig. Jag minns att jag 2011 i samband med de europeiska riksarkivarierna, vi träffat regelbundet några gånger per år i samband med ordförandeskifte inom EU. Och det är givande möten måste jag säga. Och jag minns att 2011 så hade vi en diskussion runt just öppna data och dess konsekvenser för den europeiska arkivväsendet och för professionen, arkivarieprofessionens framtid. Och under det här samtalets gång, nu är vi alltså 5 år tillbaka i tiden, så blev det ganska uppenbart att de flesta utav Europas riksarkivarier, herrar och damer i den övre medelåldern, det vill säga i min ålder, såg på öppen data utifrån ett perspektiv som handlade, som var mer synonymt med begreppet open access. Alltså det handlade bara om, eller bara access to archives. Det vill säga fri tillgång till och möjligheter att botanisera i arkivens digitaliserade material via arkivens egna sökmedel. En öppenhet helt enkelt. Inte en utveckling, men däremot en möjlighet till brukande. Den som öppnade ögonen för mig när det gällde just öppna data i vid mening och dess betydelse, det var faktiskt, jag tror att han sitter här någonstans, det var Peter Kranz som på den tiden jobbade på e-delegationen med öppna datafrågor och idag finns på Kungliga biblioteket i Stockholm. Och via Peter så förstod jag också dels konceptets potential rent allmänt ur ett utvecklingsperspektiv, men också en mer, ska vi kalla det för, ideologisk implikation av begreppet öppna data. Om man får uttrycka sig så, det är lite ojämtligt att prata om ideologi i det sammanhanget, men det finns en... ja, jag återkommer till det. Potentialen. Det bottnar i det faktum att genom att göra institutionernas informationsresurser fritt tillgängliga som en digital råvara för vidareförädling, så visar ju all erfarenhet, och jag menar all erfarenhet visar, att kloka människor kommer att finna vägar att mångdubbla värdet av den här resursen. Ger vi fri tillgång till våra informationsresurser i form av digital råvara, så kommer det att dyka upp en massa kloka tjejer och killar som gör väldigt kloka saker med den här informationen. Och som oftast är betydligt mer innovativa och betydligt mer kreativa än vad vi på institutionerna klarar av. Så genom att vi... Att upprätthålla eller att skapa förutsättningar för att ge tillgång till öppen data, så skapar vi indirekt, skulle jag vilja säga, samhälleliga värden. Genom att låta vem som helst få tillgång till informationen och framförallt göra vad som helst med den. Att göra vad som helst med den. Att vi släpper kontrollen över informationen. Det anonyma kollektivet är mer kreativt och mer uppfinningsrikt än den ganska tungfotade institutionen. Det är ett faktum, det är inte något som jag hittar på, utan det är ett faktum. Det visar all erfarenhet. Men om det vore så enkelt, om ni alla delade den uppfattningen med mig, och institutionerna delade, och institutionernas ledningar delade den här uppfattningen med mig, att absolut fri tillgång och absolut fri dispositionsrätt över de offentliga informationsresurserna vi skapat med någon slags inneboende automatik skulle också skapa nya viktiga värden, då kan man verkligen fråga sig varför det trots allt är så lite öppen data tillgänglig. För det är det. Det är inte särskilt mycket. Någonting hindrar
från att vi tar konsekvenserna utav ett ställningstagande som innebär att en fri och öppen tillgång och en fri dispositionsrätt också skapar nya samhälleliga värden. Något hindrar. Och jag tror att det är den här, ska vi säga, den ideologiska perspektivet på det hela. För vi är alla mycket stolta över det förtroende som vi har fått att förvalta och utveckla det vi idag kallar för kulturarv. Det är en legitim känsla och en befogad stolthet. Men det finns lägen där denna stolthet och denna känsla också speglar över i en känsla av absolut äganderätt och behov av absolut kontroll. Ansvarstagande kan man också kalla det om man vill vara snäll. Men det ter sig för en omvärld som en vilja att kontrollera och en vilja att äga någonting som vi faktiskt inte äger utan som vi alla äger gemensamt. Ett behov av att hävda en särskild ställning och en särskild äganderätt till det arv som definitionsmässigt är vårt gemensamma. Och när det handlar just om informationsresurser på nätet, också en rädsla för att förlora kontrollen över informationen, dess autenticitet och äkthet och kontrollen över hur den används. Vi känner ett ansvar för att informationen inte ska missförstås, medvetet eller omedvetet. Och utan vår kunskap och informationsresurserna så kan den ju komma att misstolkas och till och med missbrukas. Och den här oron är ju fullt befogad, för detta händer säkert. Allt detta kan mycket väl hända, och det gör det. Men man kan också fråga sig, är det vårt ansvar? Och ska det hindra oss från att producera och publicera öppen data? Jag tycker inte det. Jag brukar ibland, när jag diskuterar det här med mina medarbetare på Riksarkivet, så där finns också den här inställningen. Vi har ett ansvar som yrkesmän att se till att inte den informationen som vi är satta att förvalta och som vi är så stolta över att ha uppdraget, att den inte missbrukas. Och vad man menar med missbrukare, ja, men det vet jag inte. Men tänk er i en arkivinstitution exempelvis, i våra forskarsalar, i våra läsesalar, så sitter det massor med människor och ur ett analogt material plockar ut små, och analogt vad jag har sett som en informationsresurs, plockar ut delar, sammanställer, skriver, tolkar. Ja, men precis det som vi förväntar oss att öppen data ska fungera. Added value till liksom befintlig data, men det skulle inte finnas i vår föreställningsvärld att vi skulle gå runt i forskarsalen och kontrollera, har du förstått den här handlingen? Det här resultatet som du har kommit fram till, det undrar jag verkligen om det är relevant och riktigt. Ja, men det finns anledning att småle åt det, men varför är vår attityd så oerhört annorlunda när det gäller digitala informationsresurser? Det är någonting annat där. Och för att ni ska veta det, att det produceras en jäkla massa skit i de här forskarsalarna idag. Och det tycker jag är okej. Det är okej. Jag är alldeles övertygad om att man kan använda våra informationsresurser till att leda saker i bevis som vi liksom tycker är politiskt olämpligt eller liksom allmänt olämpligt. Det är säkert fullt möjligt att kunna koppla ett bostadsområde bebott av många icke-svenskar till hög barnadödlighet, eller, och om man går tillbaka historiskt, 5 minuter betyder det, okej, okay. Historiskt till, alltså, till barnamord eller liknande. Det är nog fullt möjligt. Det är dålig historia. Det är falsk medvetenhet. Men det är inte vår sak. Det är inte vår sak som förvaltar utav den här utav våra informationsresurser att ha synpunkter på det. Vårt ansvar är inte användandet. Däremot har vi ett stort ansvar och ett viktigt ansvar som institutioner att vara en fast replipunkt för den här informationen.
att hos oss finns den och den finns tillgänglig och i den form den visas hos oss kan man lita på den. Sen att den används på ett sådant sätt att, att det skapas ny information och genom sammanställningar, det är en sak. Men vi måste vara ett ansvarstagande replipunkt som ser till att struktur och ordning kan garanteras, rådatans autenticitet kan garanteras och så vidare. Det är vårt uppdrag, inte att ha synpunkter på hur den används. Jag tycker också att det är vårt ansvar, och då i första hand och särskild utsträckning ledningens ansvar, institutionsledningens ansvar, the managements ansvar, att rita om de hindrande mentala bilder som i så stor utsträckning fortfarande håller oss tillbaka och bromsar möjligheterna att frigöra potentialen i våra gemensamma digitala resurser. Det där var mina 20 minuter i rampljuset. Jag drar mig nu tillbaka för att odla min trädgård. Och jag hoppas att vi ses i ett annat sammanhang. Tack ska ni ha. Tack så jättemycket, Björn. Finns det säkert någon fråga? Så har vi tid. Du får stanna en liten stund till. Jag rappade på där i slutet när du tog upp dina 5 minuter. Ja, det blev orolig då. Jag förstår det. Finns det någon fråga hos publiken? Jag kommer upprepa din fråga för filmens skull sen. Bara. Nej, den får vara kort. Sammanfattningen är alldeles orättvis därför att det står att det är en väpnare som säljer ett gods. I själva verket så är han bara ombud för sin fru, det är hon som säljer gods. Det finns en genusaspekt där, men det är ett arv från 1800-talet och vi har alltså personal till att rätta upp detta. Utan det får stå där i sidan. Men där ser vi praktiskt exempel. Jag sammanfattar det med eftersom det var mer en berättelse som att det finns såklart fler lager, mer komplexitet än så här, men att om jag förstod det, Björn, så handlar det ändå om en inställningsfråga. Och det handlar också om att ledarskapet på de olika institutionerna måste ta ansvar för att odla den här och diskutera den här inställningsfrågan. Du säger ja, du vill bara lämna scenen. Men jag tycker man kan kommentera det som du sa, för att så är det, men det är väldigt mycket utav den information som jag menar, bara för att, nu reagerar du på så här för att det nås på ett enklare sätt via nätet. Vi förvaltar ju så oerhört mycket information där man naturligtvis kan ifrågasätta inte autenticiteten, att det är ett äkta dokument, men däremot informationsinnehållet. Men det är ju egentligen inte riktigt våran sak, kan jag tycka. Att vedimera informationsinnehållet, för det vore liksom en orimligt uppdrag vi skulle ta på oss. Däremot, om vi säger att den här annoteringen som du använder som exempel, den är tillkommen då och då av den och den, och den finns i det och det sammanhanget, och använder överhuvudtaget den begreppsapparat som vi har för att verifiera autenticitet. Det menar jag, det är det som är vårt huvudsakliga ansvar. Inte rätta felaktigheter. Jag tror att det här är en fråga som det kommer finnas anledning att komma tillbaka till också. Men innan du lämnar scenen, Björn, så ska du få en gåva från Digikult. Och i år... Egentligen hinner vi inte det. Jag kommer vara hård här, men det finns anledning till att komma tillbaka och diskutera de här frågorna. Men den
Gåvan som Digikult kommer dela ut i år kommer från UNHCR. Och jag överlämnar den så här. Och så ska jag... Tack så mycket, Björn. Tack så mycket. Och innebörden är egentligen att det är 300 kronor skänkta. Och man... Man fattar det så här från UNHCR, att när en familj tvingas fly förändras allt. Ibland bara på några timmar. Att lämna sitt hem är dramatiskt för alla. Som vanligt är det barnen som är mest utsatta. Det viktiga för barn är att snabbt få fortsätta sin skolgång, få rutin i sin vardag. UNHCR, FNs flyktingorgan, ger barnen på flykt möjlighet att gå i skolan. De här 300 kronorna räcker till en skolbänk, en stol och ett års användning av skolböcker och pennor. En synnerligen välvald gåva, tycker jag. Tack så hemskt mycket. Tack så jättemycket.